Det var många. Inte den. Det är den här. Så där. Ja. Ja, vårt tema idag om samvetet. Vårt inre navigationssystem. Och Hans, han nämnde ju Martin Luther. Och Martin Luther, han betonade faktiskt samvetet väldigt starkt. Och det kanske är tack vare honom som vi här i väst har haft den här inre moraliska rösten, den inre kompassen, haft en så stor inverkan. Jag vet inte om den har så stor inverkan numera, men det är någonting vi behöver återuppliva. Men vi börjar med ett citat från principerna. If the function of the conscience were absent in fallen people, God's providence of restoration would be impossible. Ja, om det inte fanns någon liten gnista kvar inom alla människor, vare sig man tror på Gud eller inte, det vore ju helt omöjligt för Gud att arbeta med providensen. Alltså redan nu måste det ju vara orimligt svårt. Man kan tänka sig att Gud har en plan, han vet vad han vill nå, han vet ungefär vad som behöver uppnås. Men människan har liksom noll koll, liksom vet ingenting, varken om målet eller varifrån vi kom. Eftersom vi har fallit i okunnighet, vi har glömt bort Gud. Men som tur var så finns det någonting kvar inom oss, ett slags inre navigationssystem. Och nu när jag höll på att förbereda predikan då prata igenom med Katsuki, så att Katsuki kom fram med 2 väldigt intressanta berättelser från sitt eget liv. Och jag tänkte att vi skulle börja allting med att Katsuki tar över och berättar. Jag börjar med en bild från hans universitet. Ja, jag börjar. Ja. Han heter Dr. Clark. Han är amerikaner. Det är han som började mitt universitet i Sapporo, Hokkaido. Ja. Han är kristen och det första hans lärjungar blev mycket kristna. Så det mitt universitet började egentligen även i Japan med kristendomen och med stark tro. Ja, han lämnade ett ord, så det boy be ambitious. Det fortsätter lite mer. Egentligen vad han sa, det är boys be ambitious in Christ. De tar bort den sista delen. Men i alla fall, det är vad han menade, Dr. Clark. Ja. Och professor Clark. Ja, Dr. Vad var det första ordet du sa? Boys be ambitious in Christ. Pojkar ska vara ambitiösa så, med Kristus. Det står det där. Ja, en av hans lärjungar var till exempel Nitobe Inazo eller Uchimura Kanzo. Till exempel Uchimura Kanzo började också kristlig rörelse i Japan under andra världskriget. Han fick uppenbarelse att Messias har kommit till Japan. Han har rätt, ja? Ja, Messias har kommit till Japan då tiden. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Ja, så anyway, det var... Korea var ju del av Japan. Ja, men så han hade rätt. Han räddade efter hela landet att hämta Messias och träffa Messias, men han hittade inte. Ja, men han tänkte inte börja. Men det han har rätt på något sätt. Så men vad jag säger, det, mitt universitet, Hokkaido universitet, började med starka tro i kristendomen egentligen. Men det, ja, tiden gick förbi och
det blev lite annorlunda sen. Kommunismen tog över mycket också i mitt universitet och jag läste farmakologi vid det här universitetet. Och kommunisten tog väldigt makt. I japanska universitet har vi ofta studentparlament. Och jag valdes ut som ordförande. Ja, så då jag var ordförande och jag naturligtvis kunde nå alla material, historia, allting i kontoret. Då fick jag veta, det här fakultetet, farmakologi, faculty of pharmacology, har mycket koppling till kommunisten. Eftersom jag var ordförande och jag valde också mina vänner som vice ordförande och kassatör. Alla mina vänner. Så jag tog bort kontakten med dem. Ingen kommunist med i mitt fakultetet. Ja. Kanske lite, det kan vara bakgrund. Och en av professorerna i mitt universitet översatte till och med en bok som heter Origin of Life, livets ursprung av Opal Alexander. Kommer ni ihåg? Efter Opal Alexander kommer han är sovjetisk biokemist. Efter Opal Alexander kommer en Mira experiment att göra från aminosoppa och då kan man göra egentligen protein. Så kan ett liv utveckla sig. Man behöver ingen gud sådana. Mycket ateistiskt. Ja. Det började egentligen med Opals bok kan man säga på något sätt. Livet översatt. Så en av våra professorer översatte med den här boken på japanska. Så mycket kommunismen eller sovjetiska ideologi var i ett universitet. Det kan vara bakgrund. Anyway, jag måste skriva min uppsats att göra klart med min studium. Och min professor heter Kobata. Och jag behövde hans hjälp. Han hjälpte mig. Men han fick mycket anklagelser från andra professorerna. De anklagade honom. Varför du hjälper den pojken som medlem hos CAP och Unification Church och så. Ja? Men han sa det tillbaka. Det gör inget. Jag behandlar katoliker precis som jag gör med andra. Men saken är, han berättade inte det här problemet medan jag var student under honom. Han berättade mig först när allting var över. Det var jättejobbigt med dig. Inte med mig, utan med andra professorerna att hjälpa dig. Så jag vet, han följde sitt samvete. Nästa det är korven. Eller? Ja, det var klicken. Ja, tack för honom. Ja, snart 30-årsjubileet med Malmös vecka. Ja, det var det 1987, ja. Berlin Cup Convention. Jag var med finns någon här som var med? Lorenz, Jan-Peter, ja. Det snart har vi 30-årsjubileumskonferens i Berlin. 4, 5, 6 augusti. Ja. Jag tänker att åka dit. 30-årsjubileet, ja. Ja, jag var med och Lorenz var med, Jan-Peter med och många med där. Det var en berättelse som var jättespännande. Så många CAP-medlemmar samlades från många länder. Och vi planerade att göra en konferens, internationell konferens.
vi har bokat ett hotell. Problemet var att hotellet fick anklagelse och förföljelse från andra media eller folk som inte gillar oss. Va? Så hotell gjorde cancelling, avbokade. Men det var i min minne, det var kanske en vecka före konferensen. Gott ont om tid att hitta något annat. Och studenter och KAB-medlemmar redan från hela världen. Vad kan vi göra? Men vi kan inte hyra ett litet rum att göra konferenser med sådana. Ja, det var många. Ne? Ja, det var en vecka. Eller kanske mindre, jag vet inte, kommer ihåg riktigt. Så vad kan vi göra? Ja, om det inte finns något annat sätt, ska vi göra den här konferensen på gatan? Ja, det är vår beslut. Vi gör i alla fall. Men vi fick en advokat i Berlin. Han håller inte med oss. Den advokaten egentligen. Men han gjorde sitt jobb. Han fick förföljelse också från andra advokater, media. Men han sa det tillbaka. Det spelar ingen roll vem KAB är. Jag ska göra vad som är rätt. Ja, en tysk mentalitet. Jag ska göra vad som är rätt. Spelar ingen roll vem de är. Ja, vi vann. Yes. Vi vann. Jag var med den här jättekorven. Ja, det är en korv, jättekorv, ja. Ja, vi firade segern med hotellet. Men saken är så. President Won Pil-Kim köpte den här jättekorven. Ja, han är Dieter Schmidt. Mr. Sa, ja. Wada. Ja. Men han köpte den korven innan vi fick besked att vi kunde använda hotellet. Kanske 2 dagar före. Så det kan inte vara så billigt. Ja? Det är inte salami utan sådana italienska sådana inte mozzarella ost. Mortara, ja, det är mortara, ja. Ja, innan vi fick besked att vi kunde använda hotellet. Det är reverend Won Pil-Kim sa det. Segern har vi redan fått. Så vi ska fira. Aha. Då vi firade med den här jättekorven. Och ja, segern kom automatiskt sen. Men det är intressant. Och som ni vet, vi fick äta den här korven kanske en vecka. Varje dag. Ja, den advokaten följde sitt samvete. Ja. Ja, men det var ju en bra upplevelse tycker jag. Så att den här advokaten i Berlin, han hade ju verkligen en känsla för rättvisa, jämlikhet inför lagen. Han trodde kanske inte på Gud, men han kunde göra det rätta i alla fall. Och professor Kobata, ja, han trodde förmodligen inte heller på Gud. Men också en känsla för rättvisa och att man måste behandla alla elever eller alla studenter lika. Så de här 2 personerna, de hade ju tänkt, de hade utforskat sig själva, skaffat sig erfarenhet och sen kunde de fatta rätt beslut vid rätt tidpunkt. De hade säkert övat sig många gånger innan liksom på alla livets små beslut och följt sitt samvete. Och då kunde de fatta rätt beslut vid, ja, för Katsuki rätt tidpunkt här utan att egentligen vara medvetna om betydelsen. Så all heder åt dem, måste jag säga. Men det är ju så att alla har inte den här kraften. Och man måste säga att hos en hel del samvetet är svagt.
En del är starkt, men man kan säga att alla har ett samvete, men det fungerar inte alltid. Det finns ju en sak de brukar säga om fotografiskt minne. En del tror ju att det är bara vissa unika individer som har fotografiskt minne, men en teori är att alla har fotografiskt minne faktiskt. Alla sinnesintryck som vi tar in finns lagrade. Det är bara att de inte kommer fram. De som har fotografiskt minne, de har bara den här förmågan att ta fram det. Man kan säga så här. Everyone has a photographic memory. Some just don't have the film. Och det är någonting liknande med samvetet. Alla har ett samvete. Det gäller bara, kan man plocka fram det? Liksom, lyssnar man på samvetet? Ja, men innan vi går vidare så tänkte jag att vi skulle göra ett litet experiment. Med glass. Ja. En liten pojke som väljer. Den här situationen har vi ju alla varit i. Vad ska man välja? Och frågan är idag då. Vad tycker ni om? Tycker ni om jordgubbsglass? Visst ser det gott ut? Ja. Men så finns ju chokladglass också. Ja. Jordgubb. Eller choklad. Jordgubb. Eller choklad. Vad tycker ni om bäst? Ska vi göra en handuppräckning? Vilka röstar för jordgubb? Det är en hel del. Det är en hel del, ja. Och choklad. Ja, men det är ju, det kanske, chokladgruppen kanske vinner. Så kan man ju ta båda också, det går ju också bra. Men nu har vi alltså skapat någonting som kallas för gemensam bas. Vi har jordgubbsglassgruppen som var faktiskt rätt så substantiell, måste jag säga. Och så har vi chokladglassgruppen. Så nu när ni sitter där vid kaffet och ska umgås, nu känner ju ni redan varandra. Men om ni vore helt okända, då kunde ni fråga, vilken glass tyckte du bäst om? Ja, men det var ju choklad. Ja, men det var ju min också, så här. Och då är det mycket lättare att få kontakt med varandra. Man kan prata om chokladglassens stora fördelar. Och det är ju så vi människor gör. Vi skapar bryggor. En gemensam bas, gemensamma intressen. Och det här kan man faktiskt lite applicera på samvete också. Hur man applicerar. Men vi läser först ett till citat från principerna. Det är nästa mening från den här. The conscience can operate only when it forms a common base with some subject partner and engaged in give and take action with it. And the ultimate subject partner of our conscience is God. Så att även när det gäller samvete så behövs en gemensam bas. För hur får samvetet kraft? Alltså alldeles ensam, alena, utan något slags givande och tagande, då är samvetet svagt. Den får liksom ingen kraft i sig själv. Ingenting får kraft bara att vara ensam, utan det krävs liksom någon form av givande och tagande. Och första steget, det kan man säga, det är chokladglassen. Men det är den gemensamma basen. Att man har någonting som man kan komma överens om, någonting som man har gemensamt. Och när det gäller samvete, då är sanning och godhet viktigt. När vi har givande och tagande med sanning och godhet i världen, då blir vårt samvete starkare. Och just sanning och godhet, det blir den här chokladglassen för Gud. För Gud tycker också om sanning och godhet. Och vi kommer liksom närmare Gud. Och när vi kommer närmare Gud, då blir vårt samvete ännu starkare. Och tillit skapas. Vi kan få en bättre relation med Gud. Och mer givande och tagande med sanning och godhet. Och
till slut så har vi ett starkt samvete. Samvetet har blivit starkt och Gud kan lita på oss. Så att först fokusera på sanning och godhet för att skapa en gemensam bas och sedan få en relation med Gud. Men det är så det ska fungera idealt. Men det är inte alltid så lätt. Ibland så har vi givande och tagande med väldigt dåliga saker här i världen. Och då är den här inre strid. Det var en intervju för länge sedan som gjordes med en ursprungsamerikan. En äldre i sin stam. Och han beskrev sin inre kamp så här. Så att inom mig, det finns liksom 2 hundar inom mig. Så en av hundarna, han är ond och elak. Och den andra hunden, ja, han är snäll. Och problemet är att den elaka hunden, den slåss hela tiden med den här snällare hunden. Hela tiden slåss de. Och han var bekymrad. Ja, då frågade någon, vilken av hundarna vinner? Och den här gamla indianen då, han blev tyst. Och så tänkte han efter en stund. Och sen svarade han, den jag ger mest mat. Den vinner. Ja. Så att för att samvetet ska växa och bli starkt så måste vi mata det ofta. Och vi måste mata det mer än den elaka hunden. Och den måste ha bra och hälsosam mat. Ett annat problem, jag tar upp många problem här, det är ju att det finns så mycket olika standarder. Och här är en bild från Egypten och det är liksom ett exempel på att anta alla de här människorna, de har ett samvete. Vi får anta det. Men förmodligen säger de olika samvetena hos slavarna, bönderna, hantverkarna och handlarna och de som kunde skriva, soldaterna och överklassen och farao. Förmodligen säger deras samvete lite olika saker. Samvetet ska ju helst vara samma för alla. Men det är ju inte så i den verkliga världen. Utan i det här fallet så kan jag tänka mig att standarden för samvetet varierar lite beroende på var man befinner sig i. Om man är slav kan man nog ha ett annat slags samvete än om man är farao. Vilken erfarenhet man har, vilken samhällsklass, vilken utbildning. Och frågan är, den som är högst uppe på pyramiden, tänker han bara på sig själv? Kanske. Eller tänker han på folket? Så olika standarder ger olika samveten. Det är någonting som vi måste förhålla oss till. Så att vi måste hela tiden utveckla vårt samvete så att den bättre stämmer överens med Guds vision. Sannefar, han tycker ju att samvetet har blivit dåligt behandlat. Han säger så här: förstår ni samvetets roll som har blivit trampat på under hela dess existens? Det är trött eftersom det måste styra er dag och natt. Ändå tröttas det aldrig av att hindra er kropp att göra fel. Den säger till kroppen: du har gjort tillräckligt, borde ni inte stanna och lyssna på mig nu? Det är närmast dig och står i Guds position, din förälder och lärare. Så vårt stackars samvete blir utmattat i samma situation som Gud är. Och kanske allt vi behöver göra i vårt liv är att lyssna på vårt samvete. Vi behöver ingen annan. Och Sannefar, han kallar ju till och med samvetet vår andre Gud. Han säger så här: du visste inte att samvetet var din andre Gud, den centrala aspekten av din existens. Du måste följa det mer än du följer Gud. Följ ditt samvete mer än du brukar följa någon religionsgrundare, till och med mer än Jesus. Då kan du uppnå en position som är högre än den du har som troende på Jesus.
Tro inte på mig, grundaren till Unification Church. Om du accepterar min lära och blir fullständigt ett med ditt samvete kan du gå till himlen till och med utan att följa mig. Så samvetet, det är nummer 1. Ja. Så att sanningen är viktig. Det liksom föregår Gud, föräldrar, lärare, kort sagt allt. Så det, egentligen är samvetet allt vi behöver. Behöver ingenting mer än att lyssna på oss själva. Och Gandhi hade faktiskt samma erfarenhet. The only tyrant I accept in this world is the still small voice within me. And even though I have to face the prospect of being a minority of one, I humbly believe that I have the courage to be in such a hopeless minority. Det var ju fint sagt. Ja. Så vad måste vi nu göra? Action plan. Ja, först måste vi skapa en gemensam bas. Fokusera på sanning och godhet. Filtrera bort allt det här jobbiga som händer, som pockar på uppmärksamhet, och försöka hitta sanningen och godheten. Och sen kanske det viktigaste, att lära oss att lyssna. Vi måste lyssna till samvetet. På samma vis som vi måste lyssna till Gud djupt inne i vårt hjärta. Vi måste vara stilla. Vi måste lyssna till vår intuition. Det hänger också ihop. Och vad som krävs då, det är att vi måste träna i det här. Det är någonting vi måste fokusera på varje dag. Och vi måste skapa stillhet i vår själ för att kunna höra. Och då kan vi faktiskt lyssna till Gud. Och vi kan också lyssna på människor omkring oss. Vad är det de säger egentligen? Vad är undermeningen? Vad vill de? Och när vi kan det kan vi också lyssna på vårt inre. Så för att sammanfatta, så alla har vi ett samvete. Men vi behöver inte lyssna om vi inte vill. Men vi har fått den här inre alarmklockan som en gåva. Men vi måste göra ett aktivt medvetet val för att kunna lyssna när den plingar. Det var allt. Tack så mycket.